Jag har börjat egentligen där. Jag har kört mycket pulka i fjällen under årens lopp. Det började väldigt tidigt med min första pulka. Då var jag 9 år gammal och byggde en egen pulka. Det var i princip samma modell som det här. Sidostyckena var likadana som den där. Och 2 brädor, en plywoodskiva och stäckte där bak. Och så körde jag. Det andra året jag hade då satt jag dessutom 2 stycken styrspakar så att det gick att köra med. Så det var bra. Men det var min första pulka. Sen gick det en lång tid när jag inte hade någon pulka-kontakter. Men sen gjorde jag min värnplikt uppe i Kiruna och det var väldigt mycket pulkadragning. Och därefter fortsatte det med pulkor. Och jag skaffade även draghundar, grönlandshundar. Och sen så blev det mycket hunddrag. Ibland med släde och ibland med pulka. Och jag kom ganska snart underfund med att jag ville ha den här, man kan säga den gamla klassiska tobogganmodellen. Det vill säga att raka sidor och sen uppsväng på det här viset. För då blir den stabil med mycket plats att packa i och så vidare. En bred bärande yta. Det handlar ju om hur mycket vikt man hade per kvadratcentimeter för att inte pulkan skulle sjunka för mycket. 1975 flyttade vi hit till Jämtland, min fru och våra barn. Vi bodde tidigare i södra Sverige, men vi ville ha riktiga årstider, det vill säga en fin sommar, en höst där man kunde upp och vandra i fjällen och sen vinter med riktig skidåkning och helt enkelt riktiga årstider. Och det har vi i Jämtland här uppe, så det passar väldigt bra att hålla på med den här typen av verksamheter. Tältverksamheten har vi också hållit på med, det är 50-årsjubileum sedan vi startade 1971. Det tog vi naturligtvis med oss upp till Jämtland när vi flyttade hit också. Så det passar bra, det är nära till testterräng och vädret omväxlande, så att för tälten har det varit bra och jag tror att det kommer att bli väldigt bra med pulkarna också. Nu har vi varit igång med dem i 3 år eller ungefär som vi gått ut offentligt. Och vi har tillverkningar och allting liggande här också. Olika underleverantörer här runt om i Jämtland. Så namnet Jämtlander passar bra. Det är Jämtland på lite internationaliserat för att vi avser naturligtvis att sälja i fler länder än i Sverige. När våra barn var små var vi ute på vintertur med skidor och vi skaffade oss pulkor som fanns på marknaden. Då gjorde vi så att jag hade en lite större pulka där Rolf fick åka med. Han var den äldre av de 2 syskonen och lite tyngre. Till Renate köpte vi en mindre pulka. Hon skulle dra Petra. Vi tyckte att en mindre pulka skulle vara lättare att köra. Vi upptäckte snabbt att det var precis tvärtom. Den större, bredare pulkan och längre brastyta, den gled upp på snön. Medan den mindre pulkan, även om den var lättare packad, så grävde den lite mer i snön och den blev mer känslig om det var skidspår och det tippade och så vidare. Så att vi gjorde oss snabbt av med den lilla pulkan och köpte en stor pulka till. Och den erfarenheten har också präglat designarbetet när det gäller den här pulkan. Att inte göra en för liten pulka, även om det kan vara frestande. När man läser om den så blir den lägre vikt och så. Man tror att det måste vara bättre och lättare att ha en sån. Men det är inte min erfarenhet, utan jag ville få ut bredden lite grann på den och sen bära upp ordentligt. Jordnära, praktisk erfarenhet vi fick lära oss att ta inte till för små pulkor. En annan sak när det gäller pulkorna, det lärde vi oss från draghundssporten. De slädarna är byggda egentligen enligt den här principen, fast den ser annorlunda ut, men det är en hel underdel på den som är en toboggan. Vitsen var att släden skulle röra sig beroende på ojämnheterna i marken eller på snön. Om den inte var för stel utan flexibel, då gick den stadigare, mindre risk för att den välte. Och det har vi försökt att göra i de här också. Så pulkorna har också en flexibilitet i sig. De följer terrängen på ett bättre vis. Det var också en rent praktisk erfarenhet som hundslädesbyggare i Alaska eller i norra Kanada och så vidare har lärt sig sedan hundratals år tillbaka. Det försöker vi att med moderna medel efterlikna när det gäller pulkorna.
Det är många, många år sedan vi började och det blev mycket produktutvecklingsidéer och lite turer här och var och en del var bra och en del var inte bra, men nu har vi fastnat för det här ungefär. Och det bygger fortfarande lite grann på grundprincipen som när jag var 9 år gammal. Samma grundprincip som det här. Och som man har använt under årtusenden på olika ställen inom det norra halvklotet.